morgon. Hör ni mig allihop? Ja, det gör ni ju såklart. Jag hör ju mig själv. Varmt välkomna till vårt seminarium om Göteborgs universitet och om hur Göteborg är som studentstad. Jättekul att ni är här. Och de här 20 minuterna är ju faktiskt till för er. Så är det så att ni har några frågor eller någonting ni tänker på medan vi pratar och presenterar våra utbildningar och vad vi gör själva, så vifta till och avbryt oss. Jag heter Vivica Gren. Jag jobbar som studievägledare och internationell koordinator på vår konsthögskola som heter Akademin Valand. Och här är några av våra studenter. Ja, jag heter Petra och jag läser master i biologi. Jag heter Benjamin och jag läser grundlärarprogrammet med inriktning 4-6. Och jag heter Ludvig och jag läser logistikprogrammet på Handelshögskolan. För att komma in på universitetet, det vet du, det är ju samma regler egentligen som gäller över hela landet. Först och främst handlar det om att man ska ha en grundläggande behörighet som till exempel kan vara gymnasiebetygen. Sen finns det också särskild behörighet som krävs beroende på vad det är för program och vad det är man ska läsa. Som till exempel ska man läsa biologi så krävs det att man har biologi med sig och naturvetenskapliga ämnen. Det finns också ett annat sätt att få behörighet på vissa andra utbildningar som de konstnärliga där det är antagningsprov istället. Men det är en så pass smal gren så jag vet inte om det är någon här som är intresserad av konst eller scen eller musik. Finns det? Nej, då går vi inte in djupare på det. Det kan vara ett annat sätt att komma in också, vilket är högskoleprovet. Är det någon av er som har skrivit det? Mm, jättebra. Vad tyckte ni? Långa timmar, eller hur? Mm-hmm. Men det är jättebra, för har ni skrivit högskoleprovet så har ni det med er automatiskt när ni söker till högskolan. Nästa tillfälle, om det är någon som vill skriva högskoleprovet igen, det är den 14 april. Och då ska man anmäla sig senast den 1 februari. Men varför ska man plugga överhuvudtaget? Jag tänkte ställa frågan direkt till våra studenter. Vad var det som valde? Fick er att börja plugga? Jag jobbade ganska många år efter gymnasiet. Men kände väl att när jag hade jobbat inom restaurang och handel och sånt där, haft ganska mycket vanliga jobb, att jag ville ha någonting mer. Jag ville göra någonting annat. Och ja, jag följde med på en orienteringskurs, en liten light-variant av en universitetskurs, och kände att biologi var min grej. Jag kom in ganska spontant genom att prata med en kompis över en fika på lärarprogrammet och det visade sig att jag trivdes väldigt bra. Ja. Och jag jobbade också ett år efter gymnasiet och sen kände jag att nej, nu är det dags att börja plugga. Jag visste inte vart, men jag hamnade en slump på Handels Göteborg och som dess har jag trivts kanonbra. Ja, och jag har också läst på Göteborgs universitet. Jag valde en liten annan inriktning, men vi kommer gå in på det här med vad man kan läsa och hur man kan läsa om en liten stund. När det gäller Göteborgs universitet, är det någon som vet hur gammalt det är? Det grundades år 1891. Och idag på vårt universitet har vi drygt 38 000 studenter. Tittar man till Göteborg som studentstad så har vi närmare 50 000 studenter eftersom vi har Chalmers tekniska högskola i Göteborg också. På GU så finns det 190 program, eller lite fler än det till och med. Vi har över 1400 kurser och 10 stycken ämnesområden. Och vi delar upp dem ganska bra här mellan oss. Många som läser på universitetet vill ju gärna åka utomlands. Hur tänker ni själva kring det? Är det någon här som har funderat på att kunna åka på utbytestermin eller plugga utomlands? Ja. Och det finns fantastiska möjligheter att göra det. Det kommer kräva en del av er själva. Det kommer kräva att ni ansöker och att ni kollar upp vad möjligheterna finns någonstans. Men det finns väldigt mycket att välja mellan. Hur är det med er? Är det någon som har utlandserfarenhet av er? Jag har varit i regnskogen i Tanzania och jobbat med Cambridge University i en månad. Inte som utbytesstudent då, utan det är ett annat avtal. Det finns ju väldigt mycket sånt också. FN-praktik och allt möjligt.
Jag funderar på att läsa utomlands i min nästa praktikperiod. Då får vi åka ut 2 veckor till antingen New York eller Uganda. Så vi får se. Och jag har inte läst utomlands än så länge. Det kan bli så att när jag läser master, men än så länge har jag gjort alldeles för mycket annat så jag inte riktigt hunnit åka på utbytestermin. Och tittar man på vårt universitet som helhet så har vi över 2300 internationella samarbetsprojekt. Vi har samarbetsavtal med 320 olika universitet inom Erasmus, som då är ett samarbete inom Europa. Men det finns även vissa, man kan till exempel åka till Färöarna också, vissa så här små länder som är kopplade till Europa. Det finns även avtal med hela världen, alltså Indien, Australien, Sydafrika, USA, Kina, you name it. Vad har ni för mål med era studier? Ja, jag har väl alltid gillat natur då, givetvis kanske. Och har väl tittat väldigt mycket på naturprogram och sånt där, David Attenborough. Och det har slagit mig plötsligt att men jag kan göra det här när jag står där. Och jag vet inte om jag har något mål, men jag tycker det är sjukt kul att plugga, så jag kommer nog fortsätta doktorera och bli forskare. Ja, mitt mål är att bli lärare kort. Det är det som jag pluggar till, så det är inte mer än så. Jag har inte heller något direkt mål, men jag trivs kanon bra med utbildningen och tror att jag kommer hamna på någonting som jag kommer trivas med väldigt bra sen. Min utbildning är så pass bred så att man behöver inte riktigt bestämma sig innan vad man vill jobba med. Och det måste jag säga är en av de fina sakerna med att plugga på högre utbildning. Eftersom ni själva kommer välja de ämnena som ni är intresserade av. Ni kan själva påverka den utbildningen, er riktning i livet. Och det är helt okej att inte veta vad man ska bli om 10 år. Eller vad man ska jobba med resten av sitt liv. För ni kommer förmodligen inte göra det ändå. Och det är rätt skönt att veta. Det finns inte så stor stress, utan det som verkligen är viktigt är att ni följer det som ni är intresserade av, er passion. För då hamnar man någonstans oftast rätt i livet ändå. Hur man gör det här kan ju ta olika vägar. Man kan till exempel läsa ett färdigt program. Säg att man vill bli lärare. Då måste man läsa ett färdigt program. Om man inte tar det korta läraråret. Men det är det någon här som vill bli lärare? Mm. Jättebra. Det finns ju faktiskt en möjlighet att även läsa någonting annat på universitetet och sedan läsa ett kort. Nu minns jag inte exakt vad det heter, men det finns ett kort lärarprogram som är 1,5 år där man får all didaktik och praktik och så. Så även till lärare kan man komma in en annan väg, även om den är lite längre då. Men man kan antingen välja ett färdigt kurspaket, och det är det som vi pratar om när vi säger program. Eller så väljer man att bygga ihop sitt program själv, som till exempel du gör nu då. Ja, jag läste min kandidat som ett program, vilket är, tycker jag, bra, för då logiskt och man får allting man behöver. Och sen är det ju mycket frihet, och hade jag i alla fall att välja vilka kurser jag ville skulle ingå i mitt program. Men nu när jag läser min master så har jag faktiskt valt att läsa på fristående kurser bara. Så då har jag plockat in bara kurser utav det som jag är intresserad av. Och det får man väl kanske göra med en studievägledare då, så att jag får en examen också. Ja. Och det finns mycket hjälp att få på universitetet. Ni har era lärare ni kan prata med. Det finns studievägledare som kan guida er om man känner sig lite vilsen ibland. Jag ska bara väldigt, väldigt kort visa vilka olika examen det finns. Det här är egentligen ingenting som ni behöver tänka så mycket på nu, för ni står inför ett första val. Och första valet innebär att man tar sin grundutbildning, och den är på vanligtvis 3 år. Det finns även en högskoleexamen man kan ta, men i normalfallet så läser man 3 år. Och sen kan man välja, vill man gå vidare eller till en masternivå då, läsa ytterligare 2 år eller inte. Friheten då med att läsa fristående kurser. Det är ett väldigt stort utbud av det. Och det finns många fördelar, men det är också så att
det ställer ett mycket större ansvar på er som studenter, och man måste söka kurserna en gång i halvåret. Det var så jag fick min utbildning. Jag läste bara fristående kurser. Så det innebär att jag satt med kurskatalogen en gång i halvåret och kollade vad vill jag göra nästa termin, hur vill jag lägga upp mina studier, vad ska jag bli? Så det krävs en hel del tankeverksamhet. Så på det sättet är programmet det är lätt på ett sätt. Det är lite enklare, för då är det ihopsatt utifrån vilka ämnen som är bra att kombinera. Men samtidigt så funkar båda sätten lika bra, och det beror på hur man är som individ och vad man gillar. I program till exempel så har man en klass. Det har man inte på en fristående kurs. Då har man klasskamrater under 6 månader. Eller mindre, 3 månader. Hur är det att läsa på universitetet? Vad är det som skiljer sig mot gymnasiet? Det är ju väldigt mycket mer eget ansvar. Det är ju ingen som i princip tar närvaro. De finns ju där för er, men det är ju, du läser ju för att du vill vara där och lära dig. Så att ja, mycket eget ansvar. Men det gör ju att det är väldigt mycket roligare också. Sen i alla fall inom naturvetenskap så är det ju allting vi gör är ju på riktigt, kan jag känna. Vi gör forskning på riktigt, vi hjälper forskarna med deras forskning, allting vi gör. Vi blandar ju väldigt mycket praktiskt och teoretiskt, och det tyckte jag var en stor skillnad från gymnasiet där det var väldigt mycket bara teori. Läser en kurs åt gången, jag vet inte hur ni gör. Det är ju, jag kan hålla med om det här att det är mycket eget ansvar, men lärarprogrammet så är det mer obligatoriska moment. Man har seminarier, lektioner kan man väl kalla det, som oftast är obligatoriska, och det kan vara 3-4 gånger i veckan kanske. Så det är lite mer moment där man måste faktiskt delta helt enkelt. Och vi har också en del obligatoriska moment, men väldigt mycket frivilligt. Sen som du var inne på där, att vi läser bara en kurs i taget. Det tycker jag nästan var den största skillnaden från gymnasiet, att där läser man många kurser samtidigt och prov hela tiden, men på högskolan så är det mer, du läser i 10 veckor och sen är det en tenta, eller läser i 5 veckor och så är det en tenta. Så på det sättet är det skönare, tycker jag. Ni var lite inne på det. Göteborg. Hur är det att vara i Göteborg då? Hur är det att vara student i Göteborg? Är det någon av er som inte är från Göteborg? Jag är inte från Göteborg. Jag gillar Göteborg som studentstad. Den passar mig perfekt. Dels som sagt, vi är väldigt mycket studenter, så det är ju en studentstad. Det finns jättemycket studentaktiviteter. Jag har deltagit mina första år i ganska mycket kårverksamhet och sådär. Men jag läser som sagt mitt 5:e år, och jag har väl tröttnat lite på sittningar och spex och festföreningar och så vidare. Men då finns ju resten av stan. Den dör ju inte, utan man kan ju göra allt annat med vänner också. Vi fick faktiskt den här frågan tidigare av en elev idag, och då sa en annan från Handelshögskolan en väldigt bra sak, att just Göteborg har kombinationen i jämförelse med Uppsala, som är kanske mer en ren studentstad, så har du alternativen i Göteborg. Du kan leva studentlivet, men det finns också ett alternativ där du inte behöver leva det på samma sätt, utan du kan liksom välja hur du vill helt enkelt, och det tycker jag är väldigt, väldigt bra. Ja, just det, med valmöjligheten är det som jag tycker är bäst. Jag har varit ganska engagerad i våra kårverksamhet på Handelshögskolan, och det tycker jag är fantastiskt kul. Men sen känner man att man inte vill ha det, så finns det också möjligheten att bara gå dit och plugga liksom. Så valmöjligheterna tycker jag är fantastiska. Men nu är ni alla tre inte från Göteborg. Hur gjorde ni med bostad? När jag flyttade till Göteborg så bodde jag hos en vän till att börja med. Vi är en stor stad, så det är ju ganska långa bostadsköer. Sen ställde jag mig i bostadskö, och jag bor faktiskt i en vanlig lägenhet. Jag pendlade först ett tag, och sen la jag upp en annons på Facebook. Det finns flera sidor för att hitta lägenhet, och fick ganska fort ett svar, och bodde fram till en månad framåt så bott i ett kollektiv. Men sen kommer jag bo via SGS, som är en sån här studentlägenhetsförening, måste jag säga.
Och just nu bor jag också vid SKS. Jag bodde första året i andra hand hos min kusins lägenhet. Sen bodde jag ett år i korridor. Och nu har jag fått min egen lägenhet vid SKS. Så att, det finns mycket bostäder, men det kan vara lite klurigt att hitta dem. Men söker man tillräckligt noga så hittar man nästan alltid. Och ett tips är såklart att vara ute i god tid. Det finns också sett Chalmersbostäder, Chalmers studentbostäder. Det är vår andra högskola i Göteborg. Man kan faktiskt som student vid Göteborgs universitet också få bo i deras studentbostäder. Men då krävs det ett kårmedlemskap i Göta studentkår. Men det är någon hundralapp man investerar i det. Och det kan vara smart. För då har man två olika kör, förutom då nya boplats. Sen även om någon bosparar i HSB så har ju de hyreslägenheter, vilket många glömmer. Och det kan också vara ett sätt att komma in. Jag tänkte bara flika in där med, är du med i kåren så får du också varje termin så får du en extra månad i just SGS. Mm. Så att det finns många fördelar med att vara med i kåren. Det är det. Är det så att ni vill träffa oss mer så är ni varmt välkomna ner till Göteborg. Den 6 mars nästa år så har vi vår stora besöksdag. Och då kan ni träffa studievägledare, studenter, hela universitetet är öppet. Och vill ni veta mer om det så är det bara att gå in på vår hemsida. Men såklart, vi finns ju här i montern hela dagen och även imorgon. Så kom bara att ta tag i oss och ställ era frågor. Är det någon som har några frågor innan vi slutar idag? Något ni tänker på? Nej, men då tackar vi så mycket för oss. Tack för att ni kom.